Hej! Robin heter jag och jag är här med ett gäng idioter. Jag har blivit kidnappad. Ser du detta så ring polisen och FBI och hela skiten. You should walk back. I need an arm. Fuck me back. Take the ball out of the game.
Ojas vlogg. Vad ska ni? Hej! Everyone, cheers! Cheers! Cheers, everyone! Very good, guys! Very good! Let's go! Oh my god! Nej, ja, vänta. Är den filmad? Är den igång nu? Den filmar nu, ja. Är det sant? Ja. Filmar den då? Roman, jävla horunga. Där nere. Okay. Där hittar vi din kamera. Eller min. Ja. Mitt exakt. På vägen. Och, mitt i en fucking... Och så hittar vi kameran. Så att det är du som har tappat den, Robert. Ja, exakt. Och du drar sönder inredningen. Och det kommer kosta dig. Ja, exakt. Hej då, Robert. Vi ska gå äta nu. Fuck off. Vi vaknade i morse och hittade det här på Facebook. Hej! Jag ska filma det. Det blev lite mycket. Har någon kommentar på gårdagen, Bacon? Cinco. Cinco. White boy, gringo making illegal turns. Orale. Ett jebe om 10 år. Get out! And he's... No dog in the whole band the same way. Can you never miss a Sunday service, never cry tattoos. Every time I drive by with you, I see you right through.
Venice Beach. Jag har inte varit här sedan vi filmade musikvideon här för 4 år sedan. Won't talk back in a job that gives me a slack and a car that won't break down in the heat of Los Angeles. Come on, it's alive, everything. Come on, come alive.